Vi hoppar. Om man får med en som hoppar och kikar det så slår jag om. Där har vi han. Har hoppet av. Det var närmast va? Så. Det må vara makrall eller något. Den sista får vi köra. 5 kilo. Ja, är det makrall eller är det lax? Eller? Det är lax. Då kommer den från där? Eller? Den är på väg upp i älven och från sjön. Ja. Den måste föra ner lite samma. Ja, okej. Okay. De samlar sig här och så går de upp när det flö. Nu är det snål i fjärde så nu står de stångar här. Ja, jag känner. Det blir flö när det blir mörkt och då ser man upp på det. Ja. Går rovdyren här? Det borde ju vara trots ingen fångst normalt. Jag känner inte sån särlig naturlig fiender det snart inte slunga. Ja, nej. Jag ser det går med sporen. Ja, ja. Det är helt på blåflaten. Nå har jeg filmet 10 minutter og fått noen, så fikk jo de der noen sted. Jeg tror det er sånn som går her nå ute her, det tror jeg er ørret. Ja, der så du han. Det er laks. Og i helvete han hopper. Var ikke det oppdrettslaks? Nei, ikke det. Nei, nei. Ja. Oi, oi. Det var närmt den, eller? Det är nog en lång rugga, men det är rart med dina, de största, de håller sig nere de. Mm. Ja. Och hvis de stoppar upp här så är det säkert att de hoppar på grund av det kan ju vara på 100 000 vis ja, eller 100 vis nere. Ja. De kvittar sig med lus. Ja. Det är det vi håller på med. Ta ett minut till så stoppar de. En glad lax, ikke det? Jo da, jeg hopper. Vi skulle egentlig fiske denne uken her, Lenge opp i elven. Ja. Jeg så det, står en oppe der, men jeg har ikke fått noe enda. Det er laksene oppe. Han har ikke lov å stå der. Og du har kort for å fiske? Ja, det